Vad ska vi göra nu när hjältarna sviker? Sugs upp av etablissemanget och kavlas ut. När idolerna korrumperas och de tuffaste grabbarna viker och inte ens Stålmannen längre är som förut. Vad ska vi göra nu när självaste solen känns sval och när Höglund har blivit gammal och sentimental? Vad ska vi göra nu när drömmarna svartnar? När de som skulle visa vägen har tappat kompassen? När den fränaste vänstersnubben har supit ner sig och när klassens helgon har billigt rödvin i kassen. Vad ska vi göra nu när vapenvägran är militär och när Höglund har blivit gammal och reaktionär? Vad ska vi göra nu när ingenting stämmer? När alla smarta teorier har kommit på skam? Och vad ska vi ha för skor när till och med strumporna klämmer? Och vem ska vi tro på när vargen är from som ett lamm? Vad ska vi göra nu vid den yttersta tiden? När Höglund har blivit gammal och högervriden. Vad ska vi göra nu när visionerna rasar? När arbetarklassen sviker och röstar fel? När verkligheten gynnar profeter och gudar? Och när gummisnoden har kallnat och blivit stel? Vad ska vi göra nu när inget i hela världen är sant? Och när Höglund har blivit gammal och ointressant? Vad ska jag göra nu när otillställelsen trycker? Och när magen är full av cancer och jag ska dö? Och måste jag själv räkna ut det jag tycker? Nej, jävlar anamma, måste jag tänka själv? Vad ska jag göra nu om jag inte ger upp? Nu när Höglund är gammal och vägrar att ställa upp. Vad ska jag göra nu om jag inte ger upp? Nu när Höglund är gammal och vägrar att ställa upp. Johan Johansson.